Omkring vägar och skogar och ängar, i fylla och i sans, bland bettlare och spelmän och drängar, i en visa om vad som fanns. Det är sorgset och dystert och kallt, diktat på papper som ändå är varmt, med pennan i hand en liten jalt, ristar i minnet om allt som är ärmt. Om fränder utan hushåll med rika på vånda, som mot hunger och hades i strid, under himmeln som om kvällen blåna, och i storm, ilsken och vred. Hur det han skriver vardags känslor är inget jag förstår, men mitt hjärta faller i spillror när jag läser vad som står. Hur det han skriver vardag prakt är av alla mina ord, och skildringen av hans trakt, den i vår kära nord. Likt en dans svänger daladiktarens penna på pappret på hans bord. Jag ska säga om daladiktaren denna, och kalar hans sällsord. Förstår ni nu om vem jag talar? Det hoppas jag ni gör. Till en diktare som honom strålar, det tycker jag man bör. Fastän det passerat 100 år, blir hans budskap aldrig passé. Till människor bär alltid sår, smärta är ingen förlegad idé. Att minnas allenast vad som skedde då, kring svegefinnarnas hem, är väldigt viktigt i det också, ett sätt för oss att hedra det. Om Don Andersson förtäljer jag, för mig en nationalskatt, med några simpla penndrag lyfter jag för honom en hatt.